ungefär så är det. Men alltså, vi är ju på systemet på 5 minuter. Vänta, alltså det här är inte... Det var inte så mycket kvar i den där kvar. Ja, vänta, han hade bara post. Är det där din åtställare? Det här är min frukost. Ska du dricka några till frukost eller? 8 till tänkte jag. Så jag klarar med det. Ofta blir när jag köper 6, då efter den 6:e så bara fuck, ja, jag skulle köpa några till. Men 8 stycken, det blir en bra fylla alltid. Ja. Förutom om jag har ätit mat, då kanske jag behöver 12. Den här är ju jävligt prisvärd. Ja, men det där är bara till för dig och såna som dig. Jag byter ut 2. En mot en sån. Det är den här. Vi tar den från först då, för att komma igång. Ja, precis. Det där har vi gjort tidigare. Nu är själva återställaren. Ja. Frukost och lunch i samma. But I wouldn't give a sucker or a punk who been rocking out a dime till I made it again. Everybody go, hotel, motel, what you gonna do today? Cause I'm gonna get a fly girl, gonna get some spring and drive off in a death OJ. Everybody go, hotel, motel, holiday inn. Say if your girl starts acting up, then you take her friend. I'm Master G, I'm a Mellow, it's on you. Nej fan, det här är en bra början på dagen. Vi har inte ens satt igång mot det här. Den började ganska tidigt. Nej men som vi säkert kan se här inne i kyrkan så är det här nog Stockholms mest påkostade kyrka. Till och med där borta har vi... Det här var en kunglig kammare. Så kungafamiljen skulle få sitta där uppe. De tog trappan upp. Så de satt där när det var kyrkobesök så att de slapp sitta med de borgarna. Måste jag inte på alla käften? Alltså jag var ju också ateist. Fram tills jag kom på att jag var en gud själv. Den illusionen sprack snabbt. Kul tegelstenar, oh wow. Det var schyssta ju. Här har du en kula, här har du kulorna. Kolla på kulorna. Oh, ja. Ja, du vet. Det där är feta kulor. Det där är uberkill. Du gillar ju feta kulor i munnen. Alltså, inte såna kulor. Det där är blick. Här är någon som har fått något hårt rakt in i ansiktet. Mm. Det kan man se. Ja, du ser ju armborstet bakom hans kranium. 10 poäng alltså. Mm. Helt klart 10 poäng. Jag tror inte han gjorde mycket väsen av sig efter det där. Precis. Det var headshot, one kill. Alltså den där är en rätt stor skalle. Ja. Så den är mindre än mitt huvud. Alltså, vad fan tror du ditt huvud är så där stort som du ser med massa kött på det? Det där är utan allt kött och allting. De är inte så stora. Nej, jag tror det var så där människor ser ut. Mm. Jag förstår att du behöver starkare briller, grabben. Jag tror att du var en levande människa. Jag är pissnade. Men varför gick du pissnade? Alltså, jag vet. Jag var pissnade när jag var hemma. Ska hålla i en svält och kissa? Ja, det står faktiskt att det var ett... Han har fått en armborstpiller rakt i ansiktet. Ja, såklart att han det står, har. Det var det hålet rakt in. Det fyrkantiga hålet. Micke är så jävla dum. Rakt under näsan. Han är dålig på att filma. Han är ful i ansiktet. Han är ju patetisk. Mm. Vi skulle kolla på den här med lansen. Annika Lantz. Där är riddare Don Quixote och hans väpnare Sancho Panza. Champo Pampa. Sancho Panza? Champo Panza. Campo. Nej, Sancho Panza. Oh my god, jag nu känner för mig. Jag har inte någon lust att argumentera med dig nu. Det blir ingen bråk ikväll, så mycket kan jag säga. Jag har bråttom. Jag sticker nu, ditt jävla pulverhora. Ja, kära fru bagare, vad tar du för en kringla idag? Räcker 5 örtugor eller måste du ha en dollar? Du ska inte ha någon kringla.
Men släpp då kärringjävel, släpp på kringlan, vad fan. Ge mig. De är sugna då för fan. Lite bättre för att ta det ifrån det. Hörru. Vi tar hela jävla kuken i munnen nu va. Ner i halsen på dig. Sådär ja. Det var jävla hoppet. Så ja. Schysst film att kolla på. Jag var polis. Jag bara. Bam! I'm gonna slap you with my bat too. Bam! Come over here! Nigga, I'm gonna slap your ass. Med batongen. Eftersom alla var halv-asade missbrukare i slutändan.